duda katten. Jag dödar katten. Ta katten. Ta katten. Sonja. Jag dödar katten. Jag dödar katten. Ta katten. Ta katten. Gå och ta katten. Här, här är katten. Det är precis som en unge. Det här är ju helt galet. Ska du äta upp den? Ja. Biter du av Åsas kvistar? Är hon glad då? Ja, det är det bittra. Det är gott. Smaka det. Vi ska gata. Kommer det då? Ja. Inom gatan. Ska vi gå in? Ja. Ska vi gå in då? Kom då. Ja, kom. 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 Ja, så kom. Vi ska gå in. Kom. Det är fåglar som låter. Åh, ja, nu ser vi, nu är det bra. Har vi bevis? Om man inte bajsar ut det en gång i alla fall. Åh, så duktig!